60 dagar var det. Kanske 100? Ja, jag antar att det tar längre än 60 dagar. Jag säger 100 dagar. Alltså jag tror att man kan ha det ganska länge. Alltså upp till 90 dagar. Jag tror väntetiden är längre än 60 dagar i alla fall. Ja. Det är dubbelt så lång tid som det där som sades. Gud vad hemskt. Men tänk om du har fått reda på att du har cancer. Mm. Och så får du vänta så där länge. Jag skulle ju få panik. Ja, det är ju hemskt. Alltså det är verkligen inte bra. Ja, det är ju inte så bra. Alltså helst skulle man ju vilja att det upptäcktes direkt. Liksom. Men det är väl svårt. Men det måste ju förminskas. Ja, det var lång tid. Ja. Oj, oj, oj. Mm, ja, det är inte bra. Yeah, that's a lot. That's mad that like in this day and age it still takes so long to get treatment. Väntetiderna för alla cancerformer ska ju vara max 60 dagar. Men för prostatacancer är de här tiderna 3 gånger längre än för alla andra cancerformer. Och det beror väl mycket då för att det har ju inte varit något tryck från männen att de ska försöka påverka att man ska korta de här tiderna, utan det är under de senaste åren som det här har kommit till fokus. Det är 100 000 män som har den här sjukdomen i Sverige idag, så att det är den vanligaste cancersjukdomen, och då är det naturligtvis de här väntetiderna väldigt allvarliga. Mm.